Hej! Idag ska vi titta på lite olika inställningar som kommer underlätta ditt arbete med din iPad. Det första vi ska göra är att titta på hur man döper sin iPad. Och För att göra detta går vi in på inställningar, allmänt, om och namn. Som ni ser har jag redan döpt min iPad, men skulle jag vilja döpa om den behöver jag bara klicka här på och skriva ett lämpligt namn. Varför är detta nu så bra? Jo, på en skola där flera elever har iPads kan det vara svårt att eh, hålla reda på vems iPad som är vems. Dessutom så kommer det underlätta när vi tittar lite på nästa funktion som heter airdrop. Airdrop är helt enkelt en funktion som gör att du kan dela olika saker, bilder, filmer, länkar och dylikt med en annan iPad, iPod eller iPhone som finns i din närhet. För att komma åt den här funktionen så behöver du swipa upp och då ser du här nere att det står airdrop. Och Klickar vi här så kan vi välja ifall vi vill att AirDrop ska vara avaktiverat, av, om det bara ska vara så att kontakter som finns i din adressbok kommer se dig, eller om alla som har en iPad, iPhone eller liknande ser just din iPad och kan skicka saker till dig. I det här fallet så tänker jag välja alla. Och Vad jag nu då kan göra det är att jag på ett enkelt och smidigt sätt kan skicka olika saker till en annan iPad. Vad vi ska göra är att skicka en länk till en annan iPad. Så jag går till Safari. Skriver in en adress. Och Om jag nu vill skicka den här till en annan iPad, om jag tycker att det är en bra sida jag vill dela med mig av den, så behöver jag bara klicka på den här lilla ikonen nästan längst upp till vänster. Och längst upp där ser ni att det står AirDrop. Så fort det finns en iPad i närheten som är inställd så kommer den dyka upp. I det här fallet så är det min iPad Mini som vi ser. Så Vill jag nu skicka den här länken så behöver jag bara klicka här på. På min iPad Mini får jag då upp ett litet fönster som frågar om jag vill godkänna den här överföringen. Och Det kommer jag göra nu, jag klickar godkänn på den. Och Nu fick jag upp den sidan på min Ipad Mini. Vi ska nu testa att göra samma sak, bara för att se hur det ser ut. Och Jag skickar nu från min Ipad Mini Den här samma webbadress. Och här får jag då upp den här lilla säkerhetsrutan som frågar om jag vill godkänna eller om jag vill tacka nej till den här överföringen. I det här fallet vill jag godkänna. Och Länken öppnas hos mig. Och Det här kan man göra med bilder, man kan också göra det med appar som stödjer AirDrop. Här kommer också det här med att döpa sin iPad in. Har man 5, 6, 10, kanske 20 elever så är det lätt att se vems iPad som är vems och på så sätt skicka till rätt person. Några andra här småknep som kan vara bra att känna till det är hur man sorterar appar. Så fort du laddar ner en app, så dyker den upp här framför dig. Så fort en sån här sida fylls så fortsätter du på nästa, och så vidare. och så vidare. Men Till slut ska man ha ganska många appar, det kan bli lite rörigt att hitta dem. Så vad man då kan göra, det är att man kan gruppera. För att gruppera appar, så behöver man hålla inne en av de här. Man håller inne, och så ser ni nu att de börjar skaka lite. Vill jag ta bort en app, är det så här jag går tillväga. Jag klickar bara på ett av de här kryssen och så får jag en förfrågan om jag vill ta bort appen. Vill jag radera, klickar på radera. I det här fallet så vill jag ha kvar appen, så jag klickar på avbryt. Men nu kan jag då gruppera och det är väldigt enkelt. Jag bara drar och släpper på en annan app. Och Sen så känner iPaden av vilka program det här är och ger ett förslag på vad den här gruppen ska heta. I det här fallet är det två fotoappar och därför får vi förslaget fotografi. Skulle jag vilja döpa den till något annat behöver jag bara klicka där uppe och så kan jag välja ett eget namn. Men jag är ganska ny med fotografi så jag väljer klar. Och Sen så klickar jag bara någonstans vid sidan om och så har jag min grupp här med fotografiska appar. När jag är nöjd så klickar jag på den här lilla knappen som finns på iPaden och så slutar de att skaka. Men när man har mycket appar så tar de också plats och förr eller senare så kommer du märka av att det börjar bli ont om utrymme på din iPad. Det kan till och med vara så att du behöver ta bort lite appar, men vilka ska du ta bort? Ett litet hjälp med detta kan du få genom att kolla hur mycket utrymme varje app tar. Och Det gör man under Inställningar, Allmänt och Användning. Det kan ta lite stund att ladda in här hur, vilka appar du har och hur mycket utrymme de tar. Här får du information då om att jag använder 9.8 GB av utrymmet, jag har 2.9 GB att använda innan iPaden är full. Och Här ser jag vad de olika programmen tar. Och det program som använder mest utrymme ser vi längst upp och sen så går det gravis Och Vill jag då så kan jag ta bort den här appen, klicka på den och radera och på så sätt hålla lite koll på utrymmet på min iPad. Det här var några tips som är bra att veta i början när du använder din iPad från de första gångerna. Och vi kommer titta lite mer på olika funktioner i andra videos.